Hej kompisar! Hej! Vi är jättetaggade på att köpa hästar och vi vill bara springa och titta på dem. Och Olivia är helt i extas. Ja. Jag fick dra henne hit. men vi börjar väl helt enkelt bara att titta på All In som står här nere, nedanför oss. Ja. Och sen utgår vi därifrån. Ja. Okej. Jag har inte tittat än. Oh, det hinner här. Jag har bara sett att det är så många som springer runt in i paddocken och hoppar. Men du, vi har ett uppdrag här också. Ja, men det är ju själva hoppbanan. Ja, den kan vi ta sen kanske. Ja. Söt. Man kan inte ens döpa hästarna till All In, va? Jag tror inte det. Om de inte har lagt in det typ nu. Mm. Jag håller på att titta på animationerna. Det hade ju varit kul om man... Om de hade lagt in det. Nu, bara ja, för att... som valbart. Eller att den heter, så som Spirit. Den Spirit, han heter ju Spirit, men köpte honom. Ja. Alltså jag tycker att den ser väldigt fyrkantig ut. Alltså väldigt kvadratisk, wow. Så här. Ja. Jag hade velat ha lite mer hopprumpa på den, tror jag. Ja. Men alltså jag vill titta på den när jag rider på den. Jag tycker den är jättefin. Den har jättefint ansikte. Och de färgerna vi har sett, de har jag tyckt var fina. Oj, vad snabb. Just det, man kan inte se hopp och sånt här, utan det är bara gångarterna. Ja, jag tror det. Nu har du chansen att rida Peder Fredrikssons bästa häst HM All In som din egen häst i Star Stable. Nu är frågan, kommer du rida All In lika bra som Peder? Nej! Nej. Det kommer jag inte. Och sen så står det här, ni får pausa om ni vill läsa. Men, alltså jag vill ju definitivt köpa All In. Men jag har inget bra namn till honom. Så att jag tror faktiskt att jag vill börja med att titta på de andra och köpa honom senare. För de andra kände jag så här, där kan jag ta typ vilket namn som helst. Men, men det känns typ respektlöst att bara ta ett hopkok av namn på en häst i Star Stable till All In. Eller förstår du vad jag menar? Ja. Och jag har haft så många dagar att välja ett namn. Men jag har inte kommit på något som kändes bra. Har du shoppat? Ja. Varför är din häst naken? För att jag förbereder att den här hästen ska få åka till stället. Vad taskig du är! Var de andra vingården, sa du? Och en i Fort Pinta. Men det är väl All In, är det inte det? Det var någon till i Fort Pinta. Ska vi åka till Fort Pinta först då? Ja. Nej, jag köpte All In. Och jag försökte tänka på Allan, som är hans smeknamn. Ja. Och då döpte jag honom till Alfa. Den här är också fruktansvärt söt. Gullig. Jag ska visa. Jag måste hitta den. Jag tänkte jag kan visa en bild här i videon, men jag kommer inte hitta den så fort, så det kommer ta lång tid att hitta den. Det är ett kort, alltså ett fysiskt kort liksom, ett foto på en häst vi hade när jag var liten. Men jag tyckte han var lik så här bara på håll liksom. Han hade typ som ett spader i pannan. Den här var jättegullig. Den här hade ju en större bläs, men ja. Men alltså min hals håller på och låter, hör du det? Nej. Den håller på hela tiden. Murdockar sig. Alltså den var jättefin också. Har du köpt den här med nu? Jag kanske håller på. Men alltså varför är du vild? Jag har varit jättetaggad på de här. Jag trodde du skulle säga jag har varit jättetam. Och jag bara, nej det har du inte. Alltså när köpte du den här senast? Sprang du och köpte den där skicken som du tittar på när vi levlade? Nej. Nej, duktig. Då får du köpa en extra häst idag för gott uppförande. Jag ska jag bara bor, jag får köpa hur många hästar hon vill. Jag bor ju på vingården. Just det, men jag bor faktiskt kvar där du satte mig i morgonen. Nej, jag åkte till Goldspurs.
Hallå, där finns inga hästar åt mig att köpa. Ja, det är i så fall araberna där, men där nere, men de var ju allihopa redan. Allihopa, vad, jag kan inte prata. Allihopa. Jag är bara så taggad på hästar. Jag vet inte, alltså du, jag kommer bara titta på. Men Olivia, alltså du är så taskig. Men säg det. Hon backar ut ur transporten och inte blir lastad. Så. Oh, men alltså Olivia. Nu har Olivia hittat en skimmel. Oh, ja, det var det. Ja, men jag sprang inte fram och titta innan du var här. Åh. Alltså. Åh, gullig. Ja. Jag saknar fortfarande funktionen att, oj då, att zooma i hästköparläget. För jag skulle vilja till exempel, men kolla mer noga på ansiktet. Skimmen har bruna ögon. Ja. Alltså den är jättefin. Vet du, så här, den är lite för tunn, eller vad man ska säga, bak. Men här. Mm. Som att du ser, varför är jag dum? Men framifrån och men längs bogen och men halsen uppåt. Så tycker jag att den ser ut som Milton lite. Ja. Den tar. Nej, ska vi ha. Pumpkin signal fick jag som första. Finns det något fint på M? Jag behöver mer namn igen. Det börjar bli svårt nu. Kan jag döpa den till Mint On? Jag vet att jag redan har en. Åh, varför kan jag... Men hallå? Men va? Varför inte On ett namn? Det är faktiskt lite konstigt. Jag ville döpa den till Minton. Åh! Nu får det bli Minto, men det är inte ens lika nära då. Nej. Nej, nu blir det bara konstigt. Jag vill inte ha det mer. Jag vill ju att den ska heta Milton. Jag kan döpa den till Milko. Eller Milko? Mindo. Nej, men helt ärligt, vi skulle behöva lite mer ord. Ja. Alltså bara ER till exempel. Eller Owen. Finns det? Åh, Ivory finns. Det blir en vallack. Åh. Olivia, jag köpte en häst. Ja, jag har köpt många hästar. Jaha, ja. Men jag funderar, jag vet inte om jag ska köpa den svarta eller den bruna. Som en sista. Sen får jag lugna mig lite. Hur många hästar är det du köper egentligen? Som en sista? Jag har köpt 1, 2, 3, 4. Det är väldigt skimrigt här, men jag gillar den då. Fast det känns som att de glänser mer i köpläget. Men det är ju för att försäljaren har putsat upp dem. Mm, du, jag funderar på en sak. Ja. Du vet, vi håller ju på med en sak. Som är en sak. Ja. Som är hemlig. Ja. Ja. Har du gått härifrån? Nej, jag står och tittar på en häst. Vilken? Du sa något om en svart, det finns ingen svart. Jo, den finns om du tar upp, om du klickar på en häst och sen så bläddrar du bland färgerna så finns det en svart. Men va? Ja. Oh, den missade jag helt.
gullig. Men ja. Jag vet inte om det bara är kontrasten här i köpläget, men jag tycker att den har väldigt orangea ögon mot det svarta. Ja. Men man får inte upp all in här. Nej, men jag tror det är för att han inte är här. Jag antar att det är för att han är lite så här speciell och står. Jag vill ha den här. Har jag någon sån? Nej, inte. Va? Åh, perfekt. Yes. Jag köper hästar då, Olivia. Jag med. Alltså jag känner att jag faktiskt inte varit vild på ganska länge när det kommer till hästköp. Så jag får nu. Det är men inte säg... så att någon hindrar mig annars. Det är bara jag själv. Jag känner att jag vill titta. Nu kommer den svarta framför mig. Om ni tittar ordentligt på alla. Den här är ju väldigt fin också. Och den köpte jag. Den är också jättefin. Den här funderar jag faktiskt på om jag ska ha också kanske. Den svarta är gullig med. Och jag har inte tittat hur manar och sånt ser ut. Men det kan vi kanske göra på en av dem vi har köpt sen. Ja, jag tänker det också. Har du din telefon hos dig? Ja. Vad tänker du på? Jag tänkte om du kan kolla en grej. Ja. Det ska vara ett frågetecken också, det var jag som var korkad. Nu står det mellan om jag vill köpa den. Om jag vill köpa den. Eller den, eller den. Den är väldigt söt, men jag tycker den får väldigt lysande ögon när de har den färgen mot det svarta, men den var alltså väldigt fin i övrigt. Ja. Eller vill jag köpa den svarta? Jag står och velar mellan den ljust bruna och ja. Den svarta och den mörkare bruna. Jag har köpt fuxen och skimmen. Ja. Så nu är frågan vilken som ska bli min. Eller ska jag vänta med att köpa? Eller vad? Nej, köp. Olivia! Vadå Olivia? Köp! Bara köp! Okej, men jag köper. Jag köper, eller? Det var en chans att vara vild. Jag kan väl vara vild när jag vill? Eller vadå? Ja, men i en video just nu. Precis i detta ögonblicket. Det är väldigt spännande nu. Jag har valt den. Jag vet inte vad jag vill ha för namn. Jag känner att det kommer så här komma till mig när jag ser det. Vill du veta vad jag döpte mina till? Ja. Min skimmel heter Brilliant. Uh-huh. De andra har jag glömt så jag ska bara hoppa in i stallet och titta. Men Olivia! Den bruna heter Thorn. Uh-huh. Den svarta heter Wonder. Uh-huh. Fuxen heter Hero. Oh. Den bruna i Fort Pinta, eller ja, mörkbruna, den heter Brighty. Och All-in heter Alpha. Oh. Hur länge har du väntat på en hopphäst? Jättelänge. Jättelänge. Jag tänkte... Jag vet inte. Jag vill ha ett bra namn. Horse. Det känns som ett bra namn. Horse and horse. Men är det på riktigt en stackare jag inte har köpt nu? Jag har ingen som heter Illusion. Men det känns som att
Illusion kanske är ett stol. Mm. Nej, det är en stackare jag inte har köpt. Jag måste köpa den. Olivia, nu har jag köpt 3 hästar. Varför får du mig att vara så fel? Men du vill vara vill. Ja, men jag tänker ändå skilja på dig. Varför? Varför inte? Jag byter aldrig så jag rider på hästen. Okej, nu måste jag åka hem innan det händer mer här. Vadå händer mer? Du vet vad jag menar. Nu vet jag inte, jag hade ju inte så mycket plats i stallet, så de har väl hamnat lite här och var nu. Stackarna. Var välkomna hem. Det är Illusion här i stallet och Copper. Och, nej, alla hamnade nog i stallet. Jag hade nog plats. Men jag levlade ju klart min gammal häst Korn igår. Och släppte ut honom i hagen. Var det dina pyjamas? Nej, du hade dina pyjamas linde på. Det är lilla häst. Jag är så taggad på att bara testa allting. Jag har ju inte läst den nyheten eftersom jag hade så ont i huvudet. Och sen gick jag bara ut med min hund och sen så skrev Olivia att vi kunde spela. Ja. Så då gick jag till datorn. Så jag har faktiskt inte kollat nyheterna ordentligt. Det är Olivia som har koll på det idag. Mm. Du behöver tillbaka till vingården. Ja. För att du vill tillbaka till vingården. Okej. Okay. Jag kommer tillbaka till er senare. Alltså de är så fina. Jag tror, vilken rider du på? Skinnmän. Jag tror jag vill börja rida på Illusion. Hon är jättesöt. Om du kommer bort till om en kaféet som är på taket vid vingården. Nu har vi inga kläder på oss. Åh, fin. Måste kolla manarna och allting sen också. Jag har verkligen saknat alltså en vanlig ridhäst bara. Eller alltså, förstår du vad jag menar? Ja. Det är jättekul när de släpper magiska hästar och alltså gulliga ponnier och maffiga tjejerhästar. Men en liten hoppis. Ja, en vanlig ridhäst. Ja. Ja. Nu väntar vi bara på vår svenska variant. Ja. Är du på väg till vingården? Jag är på vingården nu. Jag landade precis med helikoptern. Okej. Klart du kommer med helikoptern och så. Var är du då? Vilka fet sa du? Ja. Och där är och sen, du! Ja, och så kommer vi hitåt. Till affären här. Och så går vi in där. Har de lagt in saker här? Ja. Det är ju gammalt. Och det är amazing. Oj! Oj! Oh. Ja. Oh. Jag glömde titta på den på karaktären för jag blev... Oh. Sluta! Ja, men jag sa ju att det var värt att komma hit. Jag är typ tårögd, alltså på riktigt. Ja, handskarna var kanske... Alltså, kjolarna var jättefina, men jag vet inte om jag kommer använda det. Nej, men tröjorna. Och skorna. Ja. Jag tänker att de kan vara jättefina till ett par väldigt så här... Alltså, oj, Illusion har lite grejer för sig här. Den där... Åh, jag hade ju pengar till den. Ja, nu har jag 0 shillings dock. Men vilken av de här vill jag ha? Jag tror den. Jag kommer tillbaka för de andra senare. Den vill jag garanterat ha. Och den. Alltså jag kommer att behöva slänga saker i min garderob snart. Åh nej. Eller sälja saker. Alltså saker som jag egentligen vill ha kvar. Men jag har inte plats. Det är ingen mening med att köpa någon kjol eller någonting. För det vet jag att jag kommer inte använda det just nu. Utan de köper jag om jag ska göra någon specifik outfit. Men alltså tröjorna. Ja. Och sen behöver vi gå in i globala shoppen.
Den har inte jag tittat i. Och sen så får du titta på schabrak, benskydd och benlinder och... Det är ett gult. Och, ja. Oj. Åh. Oh. Oh. Men har vi inte ett par helvete redan? Eller ser de här annorlunda ut? Ja, det här är hopp-varianten. Vadå hopp-varianten? De ser väl likadana ut? Alltså, benskydden, förlåt. Jaha. Det vet jag inte. Vad heter de här? Svarta JVN-scenskydd. Men är det här en... Oj. Det är som... Är det inga... Ja, kläderna fanns ju i globala shoppen också. Eller? Jaha. Fast det är roligare att springa till en butik. Ja. Oh. Men det stod ju bara att de skulle finnas... Oh. När vi fick veta att det skulle komma nya hästar, att man skulle kunna köpa en häst till. Ja. Då hade vi bara starthästen. Och jag bara, jag vill ha en svart häst med röd utrustning på. Och sen så köpte jag inte den svarta hästen. Eller hade röd utrustning på den. Men jag tänker att idag är dagen. Är det dagen idag? Ja. Åh, är det där fluff? Men alltså, jag vill kunna zooma mer. Nå. Eller kanske. De bruna skydden längst upp tänker jag på. Ja. De ser verkligen ut som att de inte alls passar in med resten. Alltså... Nej, och jag tror du har kommit... Jaha, de hör till kläderna som kom. Ja, det har kommit en ny sadel också. Mm, där är den, den var fin. Mm, det var en fin brun färg på den. Jag hade dock föredragit om det var silverfärgade beslag på den och stigbyglar. Men man kan inte få allt, det är bara jag som är, vill ha typ allt i silver istället för guld om det inte är något specifikt. Ja. Men alltså, det är bara rycka plåstret, för jag vet ju att jag kommer göra det. Ja. Jag hoppas på en dubbel Starcoys helg innan jul. Same. Men, varför kan inte bara Percheron, Peites, Appaloosa, Hanami, Sene, Proteus, Galactus, Galaxy, Laverna, Belgiskt varmblod, H&M All In har den. Alltså schabraket. Min skimmel kan ha... Ja, men han är väl ett belgiskt varmblod, eller? Ja, det är tydligen bara de som kan... Alltså de senaste hästarna som kan ha det. De skulle jobba på att fler skulle ha det i framtiden, typ. Det tror jag på när Goldie kan ha sitt remonttrends. Hur? Så! Oh. Jag vill inte se hur mycket Starcoins jag har gjort av mig idag. Jag bryr mig inte. Jag vill bara ha dem. Ja. Åh! Oh. Och så har de benlinder också. Här, det behöver jag också rensa, så jag måste rensa i min garderob. Det är inte för att jag vill egentligen, utan det är för att jag har inte plats. Nej. Och det är jättesvårt att hitta någonting, så att jag känner att det måste göras. Jag känner fortfarande att jag måste köpa alla benskydd de släpper, så att de förstår... Ryggsäck full! Va? Vadå ryggsäck full? Den var ju ganska... Städade du din ryggsäck innan? Alltså, städade och städade, men jag hade väl en... Jag har köpt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 saker sedan jag kom hit. Oj. Jag måste åka hem. Varför har min häst benskydd på sig? Har den det för dig? Nej. Ja, då var det bara att det såg ut så. Jag har ingen sadel till henne. Åh nej. Jag har inte ens provridit henne ordentligt. Men det ser fortfarande ut som hon har benskydd.
En brun sadel och ett brunt träns tror jag vill ha på en svart häst faktiskt. Oj, någon annan laddade in i mitt hemstall, det var jätteläskigt. Oj. Alltså såg bara så några sekunder av det. Har Goldie den på sig kanske? Jag har tittat på min häst den här, för jag har bara sprungit runt och shoppat och varit vild. Ja, Goldie. Ska vi vara i ridhuset och provrida, tänker du? Eller vart vill du provrida? Alltså, ja, vi måste ju provrida. Vi har ju heller inte gjort den nya tävlingen som har kommit. Nej. Oj, vänta. Vi är all over the place. Ja, verkligen. Så himla men, jobbiga. Men jag blir så exalterad. Och så, ja. Det var nya saker och nya hästar. Och, ja. Ja, nej men alltså, vi pratade om det igår, var det va? Alltså, ja. Det var ett tag sedan som jag kände mig liksom taggad för en uppdatering på Star Stable. Tyvärr. Ja. För jag var så taggad inför Halloween. Och sen, ja. Och sen var jag inte så taggad för Halloween längre. Helt enkelt. Om vi inte ska gnälla. Ja. Men det här. Jag behöver... Men det där kan nog funka ihop, tror jag. Jag måste göra plats bland mina schabrak. Har jag inte? Jag hade ju... Åh nej, är det här min platsiga sida? Åh nej. Den är inte så platsig mer. Oj, är det här min platsiga sida? Nej, men jag hade mycket plats där sist jag kollade. Och nu har jag inte så mycket plats mer. Typiskt. Har jag bara kastat av mig saker nu? Nej, där är min hjälm. Jag tänkte bara byta outfit eller jag orkar du vänta på mig? Ja. Du är snäll det. Jag är vid ridhuset, men jag vet inte. Ska vi titta på dem i ridhuset först och sen ta tävlingen? Det skulle vi kunna göra. Lära känna hästen några sekunder innan vi ger oss ut och tävlar. Ja, på den stora tävlingen. Hur tänkte jag nu? Ja, för att rädda stallet och så vidare. Ja. Hur tänkte jag nu, Olivia? Det vet jag inte. Vad sprunt är vi? Alltså, jag har ju inte plats. Och så köpte jag så. Jag var vild. Legit? Nej, jag tänker inte gita saker. För det jag har kvar... Jag har ju redan kastat så mycket... Det jag har kvar nu är ju saker som jag faktiskt vill ha kvar eller som inte går att få tillbaka. Ja. Allt är ju inte sånt som jag absolut kanske älskar. Nej, de får ligga där. Men det är mer att jag skulle ångra mig om jag inte kunde få tillbaka vissa grejer liksom. Ja. Det är därför det här har hänt. Vi har dem där istället kanske. Nej. Jag har en flik i min garderob där det ligger... Jag lägger in det här. Olivia, snälla säg åt mig att jag måste rensa sen någon dag. Ja, men det jag skulle leta efter, det hann jag inte ens leta efter att jag höll på med. Åh. Jo, men det där känns som det funkar okej. Okay. Jag är fortfarande så fullt. Jag vet inte om jag vill ha benskydd med vitt på. Nej. Jag hade gärna velat ha ett par bara röda kanske. Alltså det blir en väldigt stor vit kant. Men man kanske inte tänker på det så mycket. Det är en vit kant på kabraket. Vi kör på det. Och Illusion är faktiskt lite sparkig. Så hon behöver en röd rosett. Det är min ursäkt. Finns det ingen? Vi får ta den. Alltså så fin. Knappt hunnit titta på min nya häst. Jag kommer tillbaka alltså, till er. Nu fattas bara en huva. Mm.
Och en martingal eller förbygel. Ja, alltså en förbygel i alla fall, det hade jag blivit så... Ja, alltså martingal jag... tror jag inte vi kan kommer få någonsin, men nej, en förbygel... Nej, jag tror att det blir... Däremot så måste jag säga att sen de ändrade sväng... grejen, eller vad ska man säga, med hästarna, oh. Alltså hur hästarna svänger med huvudet, jag gillar det inte riktigt, för att jag tycker att hästarna ser stelare ut, men jag måste ju säga att jag är glad för att tyglarna inte går in riktigt lika mycket i halsen på hästarna. Ja, men samma här. Men just det med martingala som det ska ha löpande ringar i tyglarna, jag tror att det är bara att ge upp, jag tror inte vi kommer få det. Nej, jag tror inte det, det är en sån här dröm, nej! Som... Vadå? Titta inte nu. Jag får åka... titta inte. Jag får åka transport för Starcoins nu. Fattig. Jag måste levla illusion. Fast hon är så fin. Är du här inne? Jag ser en skimmel sticka fram. Hej. Hej. Åh, vad fin du var. Du med. Åh, den där är ju också väldigt stilig. Alltså jag kommer ju vilja ha allihopa. Alltså jag tror jag tar bort jag tar bort den. Det såg faktiskt inte bra ut. Hör du bort din rosett? Ja, men hon sparkas inte mer nu. Hon är hon har slutat. Ja, du har ridit in henne. Men alltså det ser ut som att de här skulle passa typ på så här jakt typ. Ja, eller vet du vad jag menar, typ en Hubertusjakt. Ja, ja. Har du ridit någon sån någon gång? Alltså i verkligheten? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har ridit några gånger. Förstår du? Alltså det är såklart inte en riktig räv, en levande räv. En gång var det ett gosedjur vi jagade och en gång var det en rävsvans tror jag. Alltså jag hade gärna sett att de arbetade lite mer i traven eller vad man ska säga. Nu känns det lite så här. Men har du sett någon gång, eller det tror jag att du har, men om du tänker att du är på tävling. Ja. Och så är det någon som ska rida fram sin häst. Och sen så sitter de typ och pratar i telefon medan de rider. Ja. Alltså ibland behöver man ta ett viktigt samtal, det är liksom, ja. Ja. Så det är liksom ingen shame så, förutom de som sitter och bara fokuserar på sin telefon. De shamear vi. Eller de som sitter och röker när de rider fram. Ja. Alltså fy. Nu tror inte jag att det är tillåtet längre. Det kan det inte vara. Nej, jag tror de flesta ridhus brukar ha att det inte är tillåtet. Ja, men på att utebanor röka. Och så ja. Också. Men alltså tänk att de sitter och pratar i telefon och bara låter hästen trava runt lite planlöst. Det är typ ja. Så jag tycker att hästen travar. Inget fel med det, men jag hade gärna sett att, men som du säger, arbeta lite mer. Ja. Jag skulle vilja ha lite mer hopprumpa. Alltså den här lite rundare här. Lite. Ja. Men jag tycker om den jättemycket. Ja. Den känns kanske lite stel i skritten, samtidigt som det är väldigt så här vägvinnande skritt eller så. Men... Ja. Hur backar du? Nej, men jag tror... Den ser liksom lite stel ut i bogen typ. Den stapplar lite. Men sen är det som alltid, det känns ju som att de blir bättre när de är upplevlade med. Ja. Galoppen tycker jag om ändå. Ja. Oj, ursäkta. Men det är lugnt. Vad ska man säga, fulgaloppen tycker jag är jättefin. Och jag älskar fullfräsen, för det ser precis ut som när man ritar an till ett hinder. Ja, alltså, jag hästen verkligen så här tar upp, alltså det ser ut som att den tittar lite framåt på er och kollar mot, jag menar, nej alltså jag tycker om den. Jag gillar den. Hur stel jag med. Har du någon speciell rörelse? Nej. Det hade den inte. Inte när man trycker på mellanslag i alla fall. Oj! Det var kanske inte riktigt stegningen jag hade förväntat mig av den här hästen. Har du sett? Den är den är väldigt vild. Länge. Jag hade hellre sett att de bara så här lite... Ställde sig rakt upp typ. Ja. Men ja. Jag ska inte ljuga, jag stegar inte helt efter mina hästar. Men du. Nej. Ja, vi har inte tittat på frisyren än. Och vi har fortfarande inte tittat på de nya tävlingen. Alltså vi är bara överallt idag.
måste vara så jobbiga att titta på. Ja. Vi är bara jätteexalterade. Sorry. Är det nya ikoner för knopparna? Nej, det finns två olika knoppar. Det är ja, men gå till knopp. Har du tittat på knopparna? Är det nya ikoner för dem? Alltså i häststylist-rutan? Jag tror det är bara för att markera att det är två olika. För det är, ena knopparna är mindre och står typ rakt upp. Och andra är de här klassiska liggande. Så jag tror det är det som gör som man ska se skillnad liksom. Här skulle det också göra... Alltså, det skulle ju underlätta om man kunde vrida kameran här. Åh oh, gud ja. Kan man ha... Åh! Oh! Ja, oh, du kan stubba. Jag vill stubba alla hästar. Det ser inte med den där jättekorta stubban. Åh, oh, den fick den fläta i svansen. Det var fint. Undrar när vår dröm om att kunna välja man och svans separat kommer. Alltså det är någonting som... Det är så många spelare som har alltså, uttryckt en önskan om det. Sen det här med att byta man kom till spel. Det kunde man inte från början. Nej. Så jag hoppas ju fortfarande. Jag lever på hoppet att vi ska få den då. Någon dag kanske. Oj, oj, oj. Ska jag stubba henne? Stubba, jag vet att du vill. Jag gör det. Åh, ni är jättesöt! Ja! Vänta, är du kvar här? Ja. Kolla på henne. Men åh, du har inte laddats in. Du har fortfarande originalmanen. Typiskt. Och du har ju knoppar. Ja. Det var också fint. Jag tror att jag vill prova knopparna också. Jag vill bara testa stubbmanen. Ja. Ska vi åka och göra H&M-banan? Ja, du måste vänta. För färdiga? Om jag ska vara med och Grand Prix-tävla måste jag knoppa min häst först, Olivia. Jag Jaha. Har inte kanske bra kläder på mig eller så. Men hästen ska vara knoppad oavsett. Jag har inte heller bra. Vilka knoppar vill vi ha då? Jag vet inte. Jag tog de klassiska för att jag de gillar det. De små knopparna tycker jag... Det, jag vet inte, jag antar att det är för att de inte har så mycket man då kanske. Men jag tänker bara så här på ettåringar typ på visningar. När jag ser de små knapparna. De var jättegulliga, men det är det enda jag kan tänka på. Illusion är en vuxen dam faktiskt. Åh, vad stilig hon blev. Knapparna. Ja. Okej, mot banan. Brum. Jag rider runt på min hästa bilder hela raden. Den är jättefin. Ja. Och se. När ska vi få en... transport direkt till Jorvikstallet? Det undrar jag också. Ja. Nej. Eller till arenan. Jag gjorde det igen. Jag måste göra en tävling eller två nu så jag får lite pengar så jag kan åka transport. Jag har inte ens pengar till bussen. Alltså att åka transport för Starcoins, det känns som om man skulle ta helikoptern till Ica typ. Ja. Okej. Hej, hej. Ska jag läsa? Sa du något? Ja, jag sa Sorry, vad namnet och tävling är grejen. Är du här för att delta i H&M Grand Prix? Ja. Ser du inte hur redo vi är? Vi har ju knoppar och allt. Vänta en sekund. Har du hört talas om H&M Grand Prix förut? Ja. Det är en stor tävling i banhoppning som vanligtvis hålls på Sweden International Horse Show varje år. I år har de utvidgat tävlingen till vår lilla ö Jorvik. Inte nog med att du kan rida på två olika Grand Prix banhoppningsbanor. Säg det snabbt. du kan också få träffa en riktig kändis inom ridsporten. Har du sett... Men gud, har du sett vem som mer är här? Det där är H&M All In, Peder Fredrikssons bästa häst. Han stannar här på så länge jag är kvar. Och du kommer kunna hitta honom i Fort Pinta även efter jag åkt. Jag har alltid drömt om att vara en Grand Prix-ryttare och få rida förbi de jublande... Va? Att få rida förbi den jublande publiken med vinden i håret och lera under hovarna. Det är en magisk känsla. Prova det själv så lär du snart förstå vad jag menar. Jag vet inte varför jag inte kan läsa det. Det går jättedåligt.
Kom och prata med mig när du är redo att ställa upp i Grand Prix. Jag är redo nu. Jag med. 2020 eller 2022? Vi tar väl den först. 2020. Ja, om du har hängt på Jovik ett tag så kanske du har sett den här bandesignen tidigare. Den här bandesignen är en gammal goding, halva överraskningen. Men den här bandesignen är en gammal goding, halva överraskningen, men riktigt kul. Jag fattar inte den meningen. Är jag dum nu? Ja. Jag tror du menar att det har ju kommit två tävlingar, så att det här är liksom halva överraskningen. Wow. Men, jaha. Okay. Ja. Åh, 250 XP. Men den här har vi ridit innan. Var det verkligen 2 år sedan? Tydligen. Nu kör vi Illusion. Ja, nu kör vi Brilliant. Åh! Vad gör du? Jag är så taggad på att hoppa Grand Prix. Och vattenmattan. Oh. Oj, jag ser hur du bara... Mjong! Här är Nemo också. Åh, Nemo har köpt en brun häst. Det trodde jag aldrig skulle hända. Hehe. Nemo är hennes bruna hästar. Ja. Jag rider långsamt, för jag vill titta på hinnorna. Ja, men vi ska vinna den stora tävlingen här. Okej, men om du räddar stallet genom att vinna den stora tävlingen så tittar jag på hinder. Ja. Vi bor ju inte ens i samma stall, kommer jag på. Jag får komma och bo hos dig när jag förlorar tävlingen. Jag kommer med alla mina snart 300 hästar. Är det så pass många nu? Alltså jag tror det. Jag har inte räknat på jättelänge. Åh nej, vi rev! Åh nej! Nu kommer de behöva sälja stallet, alla hästar. Ja. Vi har inte rivit. Vi har inte så bra tid, men... Oj, vart... Åh, men åh, varför... Dolde jag inte alla? Same. Jag insåg det nu. Ja, vid tredje sista hindret. Ja, vi slog vårt personliga rekord. Ja. Nu har jag valt att visa bara medlemmar i ridklubben, så nu är det lite mer utrymme. Nå är henne härifrån. Ja. Ja. Du vann. Kom tillbaka när du vill. Kom tillbaka när du vill och prova tävlingen igen. Alltså jag läste så konstigt. Ska vi ta... Level 2! Woho! Ja, men vi kan väl ta den från 2022. Ja. Vi presenterar HM Grand Prix. Är du redo att ta dig an spänningen i en Grand Prix-tävling? Må bästa häst vinna. Oh, 500 XP. Åh! Oh. Nice. Har du dolt alla nu så du kan titta på tävlingen? Ja. Vad är det för musik? Jag vet inte riktigt. Hindren är jättefina. Ja, det är de. Och höga. Ja. Ja. Älskar att de är inspirerade från saker i spelet och inte bara så här ritade med... Eller alltså, ja, ja, men precis. Bara. Jag tänkte på det också, att det är... Jättemysigt. Ja. Den här får gärna stanna för evigt och ge 500 XP. Men alltså, det är ju sinnessjukt hur högt hinder. Alltså, de är jättehöga. Ja, det är ju Grand Prix nu. Ja, och då är det 40 cm högre än vad hästen är hög. Ja. Nej, vi rev! Det gör inget, Illusion. Du gjorde ditt bästa. Men alltså, wow. De är jättefina hinder. Ja. Oj. Åh, bommen låg kvar. Vi slog i den, men den låg kvar. Åh. Oj, nu är det. Vi verkar ha en vinnare. Illusion och du gjorde ett fantastiskt jobb. Kom tillbaka igen när du vill. Ja, vi rev lite här och var, men okej. Ja, sen behöver vi åka till Horsfors. Nu igen? Ja, hon hade en story för oss. Åh. Men hur länge ska hon hålla på att läsa grejer för oss? Alltså, vad stod jag vet det inte. Stod det något mer eller stod det bara att hon hade en story?
Jag ska kika lite snabbt vad det stod. Jag tänkte säga sätt follow på mig, men sen så insåg jag att vi spelade inte det spelet, nej. Det som står är: Mrs. Holdsworth vill berätta för dig om något väldigt, väldigt, väldigt. Om några väldigt, väldigt, väldigt tidiga besökare på Jorvik träffar henne i biblioteket och håll ögonen öppna inför nästa vecka. Du måste vara Star Raider för att ha slutfört alla huvuduppdrag och ligga i fas med historieberättarna. Är det huvuduppdrag nästa vecka då? Kommer nästa vecka. Ett nytt huvuduppdrag. Har du avslöjat alla hemligheter i Fort Maria? Jag är så taggad. Alltså fina hästar, fin utrustning, fina kläder. Och sen huvuduppdrag nästa vecka. Det här. Jag tycker om Illusion jättemycket. Jag vill bara rida runt och levla henne och ta bilder hela dagen idag. Men vi måste ju spela WoW också. Ja, det är eller måste det och måste, men alltså, det kommer nya grejer där också. Ja. Men det här är det som är jobbigt när det kommer. Ja. Kunde inte WoW uppdatera på lördagar? Varför ska de vara samma dag? Det fanns ju för sig WoW tidigare än Star Stable, men jag tänker att de kan maka lite på sig. Så brilliant, du får nej, vänta. Åh, varför är du vän med mig? Jag är ju dum i huvudet. Vad har du gjort nu? Jag sprang hela vägen in till New Hillcrest och bara, vad var det vi skulle göra? Jag åkte alltså till Månskärby, så att jag sprang ju förbi Fort Maria och bara oj, nu springer vi rakt i morotsplanteringen här. Det är sånt som händer. Illusion är snabb, så vi flyr från den arga odlaren. Vänta, jag kommer. Oh, vilket pucko. Nej, nu slutar du. Hush, nu börjar det på bli farligt här. Jag vet att jag precis har hämtat hem dig och så, att du bara är level 3. Men nu måste jag lämna dig på den här väldigt höga klippan med hög... man kan ramla och slå sig där, så stanna här med de andra väktarhästarna. Vi ses sen. Du, jag kom på att jag har ju glömt att byta smink igen. Oj! Vi höll ju på... Du är så vacker. Du tycker det? Ja! Vi höll på med en grej. Alltså jag hatar att typ behöva vara hemlig och hålla på, men alltså jag vill inte lova någonting förrän... Alltså, förrän det är gjort. Precis. Vi höll på med en grej inför en grej. Med en grej. Och då så testade jag olika smink och sen så glömde jag bara byta tillbaka. Det känns så konstigt att ha ett annat smink. Vänta, jag kommer. Är du där nere redan? Jag är där nere. Har du pratat med henne redan? Nej, jag väntar på dig. Du är snäll du. Jag tänkte att du kan läsa kanske, för att jag är tydligen helt oförmögen att läsa högt idag. Jag brukar inte vara mycket bättre, men... Jo, men alltså, jag... Jag vet inte vad som har hänt. Alltså, jag vill bo i Fort Maria. Ja, men det finns inget stall här. Det är hur mycket plats som helst. Vi tar ett rum bara och slänger ut lite spån. Ja. Men va? Hittar du Concord och... Ja. Vad heter de? Beatrix, va, eller något sånt? Ja. Okay, Lilla Bi. Jag är hos Mrs. Halsberg nu. Ska jag klicka på henne? Ja. Nej, men hej på er. Idag vill jag prata om något väldigt, väldigt... Om några väldigt, väldigt, väldigt tidiga besökare i området. Magoierna? Vilka då, sa du? Magoi är ett gammalt grekiskt ord för utövare av magi, inklusive astronomer, alkemister och liknande. Dessa män och kvinnor kom till Jorvik från romarriket. Mississippi Jones skrev i sina brev att han följde ruinerna efter deras avedukt i jakten på Nova Alexandria.
Nova Alexandria. Ja, ni kanske har hört om biblioteket i Alexandria på era historielektioner i skolan. Våra intellektuella nybyggare måste ha haft ganska storslagna planer för sina vetenskapliga samlingar om det satsande på ett bibliotek av den storleken. Men nu kommer jag visst ifrån ämnet. Mississippi skrev också om Araxhorn och att han i jakten på det såg fruktansvärda saker som han inte förstod. Jag har ingen aning om vad det är för ett horn. Jag har inte sett det nämnas i vetenskapliga skrifter. Det viktiga är att Mississippi under sin jakt på hornet hittade biblioteket. Och det verkar som att det döljer mer än vad ögat kan se. Vad förde dessa mystiska forskare och magiker till Jorvik? Var det pandorisk energi? Energi från livets väktare? Magisk energi från en häxsabbat? Vilken väljer vi? Allt ovan. Ja, men bra. Eller hur? Pandoria, Idin och Vala i kombination. Det låter inte bra. Vad sa du? Det låter inte bra. Nej. När krafter drogs hit så tror jag faktiskt att de mångdubblades och smälte samman. Jorvik är en häpnadsväckande plats. Vi förstår inte ens hälften. Nu när vi vet allt det här måste vi göra något. Vi måste ta oss till Vala, eller hur? Tålamod, lilla vän. Jag skulle vilja gräva lite mer i det här först. Risken för hemska olyckor är som störst när man ger sig in i farliga situationer oförberedd. Jaha, vänta. Beatrix heter hon. Ja. Jag räknar med att vi måste agera nästa gång vi ses. Så se till att vila lite och börja packa inför ett äventyr. Ursäkta, kan vi få en packlista? Jag vet inte, vad ska vi ta med oss liksom? Alltså det här är det gulligaste. Det är så söt. Okej, vi ska ta oss ut härifrån också. Ja. Men, det är spännande nu. Jag springer upp nu. Ja, jag är efter dig. Nej. Joho. Nej. Men, joho. Va? Nej, du är ju... Där är du. Jo. Ja, men jag kan inte stanna längre, för då kommer du kapp och då vinner inte jag. Varför springer jag åt det här hållet? Jag ska ju dit bort. Varför följer jag efter dig för att titta inte? Då hade ju jag vunnit. Men, taski. Men jag hade ju det. Alltså, den här uppdateringen... 10 av 10. Ja. Nej, alltså den hade fått 10 av 10 om vi hade fått lite mer garderobsutrymme eller en större garderob. Ja. Eller mer plats, alltså större flikar. Då hade jag gråtit. Alltså jag tror på riktigt att jag hade gjort det. Nej! Ah! Men jag sprang in i hörnet! Nej, men jag gillar verkligen kombinationen av både ett litet uppdrag och en ny häst och en ny tävling liksom. Som alla kan delta i så länge man har låst upp platsen den är på. Ja. Brilliant. Oj, hon blev rädd. Wow. Men visst är briljant en slipad diamant? Eller är det någonting jag fått för mig bara? Eller är det något annat? Jag tror det. En jättefint namn. Ja. Duktig du är på namnisarna och så. Du också. Jag tyckte illusion var jättefint. Det här är min... Det var ju min illusion. Eller inte en illusion, det var väl mer en vision jag hade. Ja. Men det var ju... Jag hade en illusion där att jag ville ha en svart häst med... röda grejer, men jag hittade inte den perfekta och så kom hon. Ja. Jag tänkte vi kan stå här och säga då. Ja. Här tror jag inte vi har sagt farväl tidigare. Det var så fint med den där solros i bakgrunden. Vad är det? Ja. Nej, är det att det lutar? Nej, det är att om du tittar på våra stövlar och hjälmar och handskar och... Jaha, vi har gjort det igen. Ja. Alltså vi måste ju sluta säga att vi inte är samma personer, vi gör såna här saker hela tiden.
Ja. Sådär. Ja. Vilken var din favorit? Jag vet vilken som var din favorit, men jag vill fråga ändå. Av hästarna som kom idag? Skimmen tror jag. Jag har inte hunnit titta på dem. Nej, jag har inte heller tittat så jättemycket. Men jag kommer att presentera dem i... Vi måste ju... Nu blir det levlingshäng, Olivia. Ja. Oh, jag fick hicka för jag blev sexat. Nej, men... Du blev så exalterad av levlingssäng och presentera hästarna. Ja, men jag vill bara levla mina nya hästar. Ja. Nej, senaste jag levlade var ju min gammelhäst som var en gammal morganhäst liksom. Oh. Men det här är ju något nytt liksom, men sån här har jag inte levlat innan. Så det ska bli kul. Men jag tror att vi säger hej då härifrån. Vi har redan babblat tillräckligt länge och varit vilda och ja... Ja. Jag gillar verkligen uppdateringen idag. Ja, jag med. Ja, nej men tack för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Tack för att du tittat på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då! Adjö!